Mystiska påskhälsningen från Sofia och Carl Philip. Alla undrar samma sak. En härlig påskhälsning från prinsparet. Påskafton är snart över och för många är magarna mättade och godiset uppätet. Så må det kanske vara även för vår kungafamilj, vars kalender har ekat tomt under påskledigheten. Så firar kungafamiljen påsk. Den firas nämligen med de allra närmsta. Exakt var Victoria, Daniel, Estelle och Oscar befinner sig är däremot oklart. Kungafamiljen firar påsken privat, har hovets informationschef Margareta Thorgren sagt till Svensk Damtidning. Storli en vanlig semesterort. Det har under många år varit tradition att kungen och Silvia tagit med sig sina tre barn till Storlien för skidåkning under påsken, något som både Victoria och Carl Philip sedan fört vidare till sina egna barn. Men kronprinsessan var ju faktiskt i Storlien med familjen redan på sportlovet. Påskhälsning från prinsparet. Det var däremot inte prins Carl Philip och prinsessan Sofia, och nu har vi fått en hint om att det kanske är just där de befinner sig för tillfället. Men bilden är relativt hemlig. I den syns nämligen inga spår av varken prinsen eller prinsessan, eller deras tre söner. Det kan också hända att prinsparet befinner sig i Sofias hemtrakter Älvdalen i Dalarna, det går bara att spekulera i. Johan T. Lindvall om anonymiteten. Anonymiteten tycker Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall är en tråkig utveckling. Förr var det vanligare i Sverige att fira de respektive högtiderna. Nu verkar det ha upphört de senaste åren och det är tråkigt då alla tycker om att se den härliga kungafamiljen samlade för att fira en av de viktigaste och mest traditionella högtiderna i Sverige, säger Lindvall.